vad fan var det för fel på min trust? Varför trusten sjunker i skit jag fullständigt i? Vi äter upp här nu och visar att det är vi som bestämmer. Kan vi börja få överföra den här armén till en bättre position först? Eller vänta, vi får tänka vilka mer vi kommer i krig med. Milan kommer väl försöka gå upp någonstans. Ja, Milan är en sån där icke-existerande stat för tillfället. Ja, men då bryr vi oss inte för fem mer. Bara hela armén går över här så sätter vi igång war och så slår vi sönder dem så vi skriker i rummet. Mycket trevligt. Flottan gick in och satte sig också helt jävla perfekt. Då sätter vi igång war. Kan stänga av traden lite senare men ingen bryr sig för tillfället. Pöpprö, inte en jävla bryr sig. Jag ska ha... Ja, det blir väl helt perfekt. Med Riga är vi egentligen intresserade. Och Ryssland hjälper garanterat med. Pang! Då måste vi bara komma ihåg att slå ner Lithuania här också. Så vi håller det relativt nära för tillfället. Egentligen för att börja så. Vad fan gör vi? Vi behöver inte ta över dem här. Vi går väl bara in och plockar de två viktigaste. Så vi vill supporta varandra därefter. Tjena Ryssland, tänkte du hjälpa till i kriget du? Har det här flottan tillräckligt användbar? Jag vet att de kommer vara här, men när vi är färdiga så bringer vi bara dit och däng ner dem. För jag tror inte ens Lithuania har någonting att käfta emot med. Det är trevligt med Gales att vi behöver inte ha den här moffbollen när vi kan till och med uppgradera skiten. Det jävla blir det. Shit, just det, vi skulle bygga fort för pengarna. Oops! Trasar slösar mer pengar. Det här är det värsta med mer pengar, då använder du dem oeffektivt. Vi har ju till och med en till merchant vi inte ens använder. Vart fan ska vi använda den? Och så måste vi fundera på ifall det kanske är värt det. Vi känner 15 spänn här, men vi känner 24 där. Men när får vi upp 65 trade power där? Jag menar, du ser vilken stor vinst vi har. Då måste vi byta hela vår trade node dit dock. Det kan ju vara värt. Tar vi Lübeck i ett krig, staden, nu gör vi ett. Eller setting också för den delen. Om vi bara sagt det en miljon gånger. Så vi transferar på det här viset. Skulle vi kunna transfera på ett annat sätt? Vi vill inte bötta till English än. I alla fall vi inte får bötta ifrån English än. Vilket jag inte tror vi får göra. Nej, vi får bara bötta till dem. Ja, goddammit. 10. Vi har 6% här så jag antar att vi kan styra ett uppåt. Men det är ju redan dem. Men det är just att vi får den här eskalerande skaran av trade. Novgrad har vi redan. White Sea behöver vi inte ens bry oss om. Shit. Jag har redan Baltikum. Ja, det är ju som om vi skulle bötta från Baltikum. Jo, det är den enda frågan. Jag förstår inte ens hur vi... Jag antar att vi äger två provinser här. Nej. Hur fan har vi trade power här egentligen? Jag har inte bleka staden, men det är säkert jättebra. Vi vill inte hiva in ett hela vägen där. Vi har 6% här till och med. Jag menar, tar vi så lär vi få ännu mer i Lübeck. Jag menar, det är good. It's real good. Jag antar att vi ska lösa som att vi bötter in i till Lübeck. Jag menar, vi äger inte en enda provins här, men varför har vi trade power här då? Vi får vi fan kolla här. Sverige. Varför har vi trade power? Ja, vi får från Hamburg, men vad gör den där? Downstream. Ja, vet du vad? Jag antar att det fungerar att bötta upp till Lübeck så vi testar det för tillfället. Annars hade vi kunnat kött från Kanada faktiskt. Vi hiver igång här. Du kan säkert göra något då. Bla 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 bla. Ja, en koloni perfekt. Oh, vi bötta faktiskt upp lite pengar. Det gick upp till 14% nu. Den här level ökar på grund av att vi överför från fler provinser nu också. Fever on event. Jo, den är helt perfekt. Nej, det var inte någon större ökning här för tillfället. Det också har vi en jävla effektivt här. På grund av våra trade policies. Ja, om vi bara hade en bättre... Jävlar vad pengar vi kan göra. Tar vi Lübeck, då är det money cash. För då har vi kvar Hamburg som vår lille bitch också. Som vi börjar göra vad fan vi vill med. Vi har två kolonister och de här områdena är instängda. Nej men vad trevligt. Det var ju precis det vi ville. Vi får vara en Louisiana den här provinsen. Jag antar att vi måste äta upp den här Chicksaw då. För att bevisa att vi är mycket bättre, starkare och manligare. Så vi försöker fabricate på den jäveln. Vi sätter en kolonist här. Kan vi se på andra sidan vattnet? Det kan vi. Här har redan Spanien byggt Kalifornien. Men det är ju vem som bygger Alaska då. Nu ska vara så jävla märkvärdig. Nu ska vi försöka bygga. Nej. Jag tror att vi skiter i det den här gången. Men Kalifornien kan vi fortfarande bygga. Men jag tror att det är bättre att vi hiver in oss på Alaska. Vi börjar härifrån. Och så jobbar vi oss uppåt. Ja, vi håller oss lite här jämt så vi inte är allt för nära gränsen. Så ska vi att få färdigt Louisiana. Fan, de har ju byggt ihop sitt land nu. Det ser ju nästan inte för jävligt ut. Nej, döde 2000 manpower. Det bryr jag mig inte om 5 öre. Det är bara en massa miljoner människor som dör. Det har aldrig varit ett bekymmer för mig förut. Ni kommer fortfarande inte igenom det fortet. Fast det gör inte jag heller. Så. Jag vet inte fan vad jag satt och häcklar om. Ni springer runt en jävla gäng här. Ryssland kommer säkert gå ner och dänger. De ockuperar lite åt mig i alla fall så jag kan känna mig. Fan, ni tar ju bara åt er själv. Ni får ju tänka på svensken då. For the glory of God. Bryr vi oss om den här jävlen för huvudtaget? Nej. Men jag antar att de blir mer lojala trots att vi förlorar missionary strength. Vi sitter ju ens inte convert när de provins. Varför converter vi inte en provins? Ja, det hade inget syfte till längre. Vi får ta bort trading jämt här under kriget. Än fast inte egentligen fyllt syfte. Jag har till och med lagt det där. The popularization of silk fabrics. Oh, silk är populärt igen. Oh, trevligt. Oh god, silkkallingar är det värsta som finns att ha på sig. Rekommenderat.
Det kanske kan hända så att vi får gå tillbaka och plocka. Nej, det tog Ryssland hand om. Vi behöver inte bry oss om 5 öre. Vår gamla flotta som är relativt ny för tiden. Vi får fortfarande inte bygga ett universitet för vi vill bli av med pengar. God fucking damage. Vi spenderar för mycket på krig och för lite på välfärd. Fan, Ryssland plockar ju massa här. Det är ju nästan som att de tror att de ska få plocka det här. Men så länge, det var tur att vi ställde oss på Riga direkt då. Nej, Dan insåg de att jag skulle ha det för att det var min war goal. Nej, vi ska inte taxa utan vi tar bara free points här. Fuck, Ryssland plockar den så jag kan inte plocka en fin gräns här. Så jag kan plocka den och sen Riga. Och sen tror jag nog att jag är färdig vid den delen. Vi har brev, kan jag lika gärna ge Ryssland lite land då. Det är ingen sån här mindre förutom den här jäveln som vi inte behöver bry oss om. Nej, då tror jag faktiskt att vi kan göra dealen här och nu. Om vi hade en diplomat kom tillbaka därifrån, för det gör ingen nöt där överhuvudtaget. Ja, så nu fick vi Riga. Det hade varit lite pinsamt att göra utan Riga faktiskt. Vi ska ha Riga. Ingen bryr sig. Och så tar vi den. Bara för att. Och så den. Mycket fin gräns. Ingen blir grinig på mig. Perfekt. Och nu får vi garanterat mer trade power. Ingenting ska gå till Ryssland för det finns inget mer vi kan ta. Jo, vi kan ta det, men jag tror inte vi vill vara så nära Ryssland. Det viktigaste är att vi tar Riga, så Ryssland inte har någonting att käfta emot. Ta bara de viktigaste provinserna. There we go. Oh shit, jag råkar alltid pausa fel där hela tiden. Our army has seen better days. Lies! Fake news! Försök inte lura mig här inte. Det här korar vi så fort som möjligt. Oh, här får vi en bra anledning att sänka tonen min med vår kära militär igen. För att visa vem som bestämmer. Att de blir ovanligt grinig nu. Är det verkligen värt det för tillfället? Nu är det väldigt viktigt att du går den här vägen. Fuck, du kommer gå in i en ally så du kommer inte kunna gå dit. Ja, det är bara att springa rakt in dit. Fast inte via den vägen då. För då kommer du sitta fast i den provinsen. Jag antar att du kan stanna i Riga en stund till, för jag antar för konflikter kommer vi fortsätta att söka där. Nu är det bara att vänta tills de här blir färdiga om ett år. Snälla, säg inte att du blir vän med jävla Ryssland igen. Declare war. Nej, vi vill inte vara med till oss. Även fast du betalar oss 700 spänn så är vi inte intresserade. Nej, men vet du vad jag kan betala 200 spänn för? Ett universitet som vi har försökt som in i helvete. Varför vill du ha ett universitet? I Värmland vet jag att det finns ett. Sen finns det väl ett i Blekinge, va? Stockholm garanterat. Sen vad det finns i Finland, det kan jag väl inte riktigt sätta fingret på, men det finns säkert någonting i en fin provins där någonstans. Multiple University, ja, vi behöver garantera att försöka rabbla ihop oss de här pointsen. Emperor of China, det kan vi inte heller göra. Religious war, nej. Potential, jag menar om vi bygger upp 200 så kanske det går, och den här kommer vi dock få tag i förr eller senare. På tanke på att jag har liksom en idé här att vi ska vara väldigt aggressiva. Det värsta är att sen blir det light, men då försvinner ju alla våra heliga buffer här och vad har jag för mig. Just det som gjort det intressant att jag inte gjort det tidigare, så jag vet inte riktigt. Vi hade ett gammalt fort där, så var det så jävla bekymmer för det plocket. Vi kan bygga ett till. Vart fan ska vi ha till universitet? Vem vill ha ett universitet? Räck upp en hand. Vill ni ha ett här uppe? Ja, då får ni ett där. God jul, så gör vi färdigt det sista sen. Vad i helvete gör det separatister här? Jaha. Vad vill du lösa det då? Jag vet inte ens. Ja, jag förväntar mig inte att det skulle vara separatister. Det är så kan jag ju beskriva det i alla fall. Känner du att vi gör en sista idé? Ja, för du ligger före som fan så det är lika värt. Billigt som i helvete då. Du kan fair became overseas on colonial regions. Nice, vi kan börja slå ner England. Det påminner mig, ska inte du ha massa guld? Vet du det jag ville för 100 år sedan? Ja, det har inte hänt mig med den idén. Men det verkar som att de har slutat i provinser precis innan guld. Nej, de har tagit den. Vänta. Nej, det brukar inte vara guld då. Så får jag fabricator på dig nu. Ja, det får jag. Ja, hell yeah, dude. Dags att skapa konflikter. Support independence. Nobody cares. Vem fan är under då? Om jag inte får fabricator claim på dig direkt. Vi tar diplomoden här. There we go. There we go. Vi ser fortfarande inte vilken det är. Den här borta, den kan vi inte fabricate claim på. Kan vi inte stapla den? Shit, de ligger så dumt i här. Vi kan lika gärna hoppa på den här då, bara för att du ska expandera lite grann. Bra, vi hoppar på den här. Häst är falling vassal. Bra, då vet vi att land för land i alla fall, så du får en lite bättre gräns. För du vet att trasan vet bäst här på andra sidan av världen. Även fast jag glömde bort att kontinenten existerade ett par gånger, så behöver ni kanske inte antyder det, men jag vet vad är ert bästa. Ni behöver inte oroa er. Jag har säkert varit där någon gång i mitt liv. Så Riga fortfarande grinig för att de får existera. Ja, vi skulle kunna sänka ett honom med det. Men så fort kåren blir färdig så hiver vi upp de här extra pengarna. Vänta, vi borde väl redan nu? Ja, titt. Det sa faktiskt lite pang i pengarna. Vi får 21 där och 12 där. Fast det sjönk lite här sedan konflikter. Vi får från det, men om vi skulle kunna öka det.
Den behöver vi inte bry oss om för tillfället, men det är många år så vi kan väl lika gärna ha den, för skeppen bygger vi söpa sallad och pengar är det minsta bekymret. Teknologipoints är dock lite mer bekymmersamt. Han tror att vi är strength free government, för jag vill ha öppet mycket mer. Det går för långsamt liksom. Increased ability, decrease autonomy. Ja just det, autonomy om ett arbetar. Men strength in government är garanterat det. Och harsh treatment. Legitimacy is already high. Ja, jag får inte stärka min monarki. Jag får inte förtrycka folk mer. Hur mycket gick det med revolter då? Jag provocerar upp. Nej, ingenting överhuvudtaget. Det var bra att ni påminner mig. Vi kanske inte borde ha igång war här utan köra på traden istället. There we go. Everybody's happy. Ja, vad säger du Ryssland? Är du inte... Jaha, Ryssland är i krig med Kina igen. Det löstes vi som det inte händer. Vi kan kolla, är jag släkt med Ryssland? Tyvärr då, så är jag ju det. På tanke på att de är så jävla inkompetenta så jag skäms för det. Men vi tar in lite mer production här. Om vi skulle kunna få en trade-grupp skulle det vara riktigt bra. För vi känner nästan mer på trade nu än vad vi gör. Vi känner mer på trade än vad vi gör tax och production tillsammans. Så du förstår ju liksom innebörden med. Jävla vad points du har rabblat på det. Frankrike emperor! När fan hände det? Det är ett undra på de fick på sig. Jag antar att de har krämt in varenda provins. Och alla bara, nej, Frankrike är det, är min guldut. What the? Jaha. Det här blir bara en märkare jag märker det, tycker jag. Ja. Så, det är så det ser ut nu. Så, en konflikt med Lübeck, det är inte möjligt längre. För jag vill inte bråka med Frankrike. Vad är det här? Vänta, de är friendly. Skulle du kunna tänka dig vara en allians? Om jag slutar vara rival med... Basically all du är rival med. Oh, sorry. En excellent minister. Oh jävla, 300 poäng bara därför att han råkar födas här. Bra, nu bygger vi det jävla sista universitetet. Vi får de här idéerna. De investerar vi helst i militär. Fast vi behöver nödvändigtvis vi inte gör det. För vi kan ta offensiv här från sista disciplinen. Så there we go. Vi ligger alltså före den här så vi skriker om det. Och därför att vi ligger köpa före i teknologin. Ja, då kan vi väl hiva in två stycken här. Bam. Nu får vi göra med nanopartikel lite bättre. Och det är precis det vi vill i livet. Fucking hell. Mm. Vi bygger det sista universitetet här nu så vi kan suga in pengar. Men trots att du redan byggt 5 stycken. Ja, men det skadar inte mitt till. Det har vi inte gjort. Vi har bara byggt 4 när ni ljuger för mig. Ja, ni får ett i Blekinge år då. Bara därför jag känner mig så jävla hygglig då. Åh, trots att du är så jävla gullig. Pussmun. Ja, ah, thanks. Finns i chatten, älskling. Nej, finns i chatten, gullet. Ja, du menar att min air här är well advised. Jag tror fan det är jag som berättar för dem vad man ska göra. Hot choklad. Åh, vad länge som man drack och boy då. Kan inte samerna bli lite mer populära så vi kan hiva in dem och... Tydligen får vi fler kulturer som är relativ. Bla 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 bla. Jag har varit med på 50-sedeln bla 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 bla. Eller så kan vi få en buff. Get hjälper precis en advisor cost. I 20 år. Det gäller att jag får en billig minister. Ja, det är ju ganska simpelt faktiskt. Ja, jag vill ha mer administration efficiency. Tänk vad mer jag skulle kunna ockupera. Det är såna här tillfällen jag bara borde mökriga. För med, vet jag att jag klarar av att spy skiten ur Ryssland, då kommer jag börja äta upp provinsen så det skriker om det här. Och jag tror att jag, eller förlåt, Frankrike. Men jag borde verkligen äta upp Pomerania. Kan inte jag hota er och börja bryta er jävla allians med Spanien? Eller vänta, vet du vad? Jag kan ta ett krig med Spanien. I'm fine with that actually. Här är vi ingen jävla pussy, tydligen får vi börja andra religioner också. Så här, everybody loves Jesus. Bra, vi fick börja bråka med en liten provins här borta. Då gör vi dig där, så perfekt. Sen startar vi kriget och så ser vi till att det bara är de som bor i närheten som faktiskt kriger och dör och mister livet. Trots att du utnyttjar du bara oss. Det kan du ge dig fan på. Du är ganska, ganska bra med Portugal där då. 60 dagar för att skicka, det var inget jävla telegram här inte. Jag vet att vi är hög i fever men det tänker vi inte använda. Ett par dagar till, there we go. Declare war. Bla bla bla, mina vasaller tar säkert hand om det. There we go. Nu hoppas jag fan att ni har bra teknologier så ni inte förlorar mot det här. Ja, det verkar som det. Ni verkar knäcka först och börja första som händer. Mm. Vi ska fortfarande knäcka det, men det kommer ta 100 år innan vi får göra det. Så det är lite oturligt. Så vi får ha kvar den vår 10 armé vi skickade dit för 100 år sedan. Ja, vilken semester skulle vara flyttet till USA och sen inte göra ett skit. Fan, det skulle jag kunna göra gratis. Nu har vi en massa pengar igen. Vad fan ska vi investera här? Ska vi verkligen ha mer militär? För vi kan ju bara bygga 10 till av någon anledning. Det är nästan som det är minskat. Ja, varför inte ta 2 development för över en? För en riktigt billig peng. Why would I say no to that? Se här. Ska vi dra in mer trade companies? För de här gör ju ingen skillnad överhuvudtaget. Jag tror att vi behöver göra lite mer camps här för att få vår armé att fungera. Och oftast i provinser då vi ofta inte använder särskilt mycket. Så nu kan vi göra 2 soldater till.
om 100 dagar. Det kastar bara 400 guld. Men det kommer vara användbart till slut när vi har en till armé här som kan slå runt och mörda och besegra. Jag tycker bara absolutism är vi ökar så starkt som möjligt. Och vi ens integrerar de här än. Då kan vi state, nej, ja, det har vi gjort, det är därför de är lite grejer, för vi sitter där med religion. Då statear vi dig, för du är jätteviktig och statear bara just Riga. Ja, 42 points, det har inte vi råd med. Local trade power, bam. Och så slänger vi in en hedlig jävla handelsgubbe här. Så, 38 points. Nu ser det ut i Baltic Sea nu då. Vi dominerar ganska hårt efter det här. 27 guld. Avrundar vi till. Det är en deal jag kan leva med. Och här känner vi 15. Det är så jävla bra. Vänta, är det Pomerania som känner näst mest? Nej, vänta. Det är väl Sachsenburg som bara ockuperar Lübeck och tar pengar för tillfället. Ja, det är ju jag som vill bråka med de här. Men Frankrike kommer inte tillåta mig. För jag menar, om vi bara kollar där. Det är värst att de får sin egna allianser med sig. Så ni ser, det blir ganska många ifall Frankrike bestämmer sig för att vara... Ifall de bestämmer sig för att vara med. Det är inget roligt längre. Hamburg frisa. Oh my god. Jag kan kanske besegra Frankrike med mina hjälper, men jag kan inte besegra alla andra också. Så jag tror att det är dags att vi skiter i Ryssland som är ockuperad av Bukake längst upp här också. Ja, just det, du bråkar med Kina. Så tror jag att det är dags att vi äter upp mer av de här områdena, så får Ryssland bli hur grin som helst. Det är vi som bestämmer över Baltikum nu. Inte Ryssland. Har vi ens en claim för att attackera? Ja, vi har faktiskt Ölse vi kan använda som en anledning. Jag är ledsen här nu, vi kunde ha tjänat så mycket pengar. Inte ens Pomerania kan vi bråka med för France! Ja, nu säker på att du gillar dem, France. Ja, de är lite grinig på mig också. Varför var ni tvungna att bli emperor? Och det värsta är att ni är vän med Skottland. Ni har verkligen låst ut varenda provins. Jag kan bråka här borta och allt jag kan göra. Jag kan lika gärna hoppa på dem, så får jag börja bråka med turkerna. Det är nästan så att jag måste börja bråka här borta. Har jag möjlighet då, kanske... Declare war på er här. Har jag möjlighet att fabricate på en provins kanske? It seems like I cannot. Lovely. Och ja, vad blir det med Adolf Hitlers odöde son? Global trade power, det är en deal jag skulle kunna ta med local autonomy. Den sitter ganska gött också. De får för mycket inflytande och de blir griniga. Nej, sure, whatever. Global trade power, kan inte säga nej till det. Bli, tror jag att vi orättvist behöver. Bli, odemokratiskt. Ja, håll käften. Vi behöver inte ens granta här, utan vi behöver bara öka deras influens till med 15, va? 60, nej. Skulle behöva öka med 20. Vilket vi kan göra med den här. 5. Och så demandar vi 150. Ja, titta, han som liksom har sagt flera gånger att jag ska göra det. Han sitter och tar på sig själv nu. Han står på huvud och breakdancer till Tubaks ande. Och farmor sitter och jävla gör kassler i en trumpet. Ja. Oh my god. Jag försökte brast det så väl jag kunde det här i versionen jag hade i huvud. Men jag antar att det dög för det för att ni skulle förstå. Vadå, att du hjärnskadad trots att det är ungefär. Det är det bästa sättet att beskriva det för tillfället. Det här ökar vårt trade power, så vi driver in en point där. Egentligen skulle vi faktiskt tjäna på att bara hiva in där. Jag vet att det är äckligt att säga, men... Vi kan snart göra Skandinavien. That's interesting. Det är om två teknologier, va? Ofta är vi inte uppe i 20. Ja, det är precis två teknologier. Jag bara grönar. Vad fan har vi inte gjort Skandinavien? Jag tog skit med sig. Oh, det där är perfekt för att kolonera. Och just, jag glömde bort det. Vi är ju tydligen i krig. Det är med att glömma bort att man är i krig hela tiden. Det kanske tyder på hur insatt man är. Så nu tar vi den här provinsen och så bygger vi en koloni på andra sidan. Så kan vi få Louisiana färdigt för en gång. Skulle det värsta är om det här räknas till Mr. America här. That we're pretty screwed. Men, whatever. Inga dött av lite våld och vapen förut. Nu har jag visst en kostnadsbörd, vi måste bara vänta en månad. Here we go. Ja, Ryssland vill inte vara med i det här kriget. Ryssland vill inte vara med i det här kriget! Så vi ska vara i tre krig nu alltså. England skiter vi fullständigt, det blir lite kul. Kina kommer dänga ner dem. Det är turkar vi är lite rädda för. Det är bara turkar vi är rädda för. Kan inte vi bara få vår union? Alltså det bästa är att Ryssland hoppar aldrig på oss och Ryssland får däng, vilket kommer ge oss rum och ande som en stund, men samtidigt så är vi på väg att få två väldigt irriterande grannar. På de redan irriterande grannarna. Ja. This will be fun. What can go wrong?
Och det är Ottoman som var med på dem, så de är fler i krig samtidigt. Vad var bra att du drog in mig i det, Ryssland. Riktigt tacksam för det faktiskt. Det är ner dem, jag vill inte ha kvar dem, så de måste sitta och ockupera min heliga provinser. Ja. Bara delete dem. There we go. Det är nästan som att ni är lite för gamla för det. Har ni ens kanoner här? Ja, det har ni faktiskt. En liten jävla finska armén har varit i USA i 600 år. Vad är det som det borde vara? Hur går det med det här jävla kriget då? Kan vi ta så mycket provinser vi vill? Du får jättegärna ta de provinserna också, så vi kan expandera så mycket som möjligt. Du kommer bli förbannad. 100 diplopoints är administration points. Vi behöver diplopoints mer, va? Ups! Varför investerar vi i diplopoints? Vi är ju på väg till nästa teknologi. Nej, det är ju diplopoints vi inte behöver. I'm dumb! Jag menar varför? Så 99, det är därför ni har plockat allting ni kände för. Förutom det jag fortet med. Jag tror nog inte det gör någon större skillnad. Fast vi vill ju ha in lite mer här. Men jag antar att den provinsen kommer förbättra situationen och se att vi är upp därifrån. Ja, det fungerar. Bla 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 bla. Massa aggressive expansion. Och gissar vem som inte får? Jo, det är jag. Jag får då, men gissar vem som kommer att överföra problemet på dem? Ja, det är dem. Det värsta är nu kanske de blir lite väl för starka för mig, att det här kommer bli väldigt konflikter i framtiden. Men det låter som att det aldrig hände överhuvudtaget. Så. Den överfördes inte direkt, vilket betyder att det var i rätt område den här kolonin var. Hemskt mycket administration points, så sätter vi nästa kolonist bara där. Så vill ju se gärna färdigt, trots att de bygger som in i helvete. Det är ju East America! Fuck! Kanske att jag dödade en människa helt i onödan. Vi måste börja bråka med dem här. Ja, whatever. Den här har vi ett litet område med här då, som vi kan leka med och lösa som att vi är relevanta. Hur går det med absolutism? Åh, oh, vi har så mycket pengar som vi borde investera. Och vi har de med grannarna och vi bråkar med Kina. Vi har slutat två krig i alla fall. Inte för att de var speciellt svåra. Så det blir ju helt enkelt det. Kommer Kina äta upp Ryssland? Kommer vi bara ha supermakter i superalliansen som bara sitter och väntar på att vi ska röra ett lillfinger och sen kärnvapenbomben så stor krater så att du kan se upp till andra sidan galaxen ifall du kollar ner? Eller kommer det gå halvdant? Ja, det är trasan som styr ner, så ni får gissa. Så vi får helt enkelt ses till nästa gång. Tack och hej!